Och nu vet jag att du har speciellt hört av dig och velat säga några ord, och det ska du få göra här. Varsågod Gustav. Tack så mycket. Och tack, fantastiskt att få vara här och få dela den här stunden av värme med varandra. Fantastiskt att vi är så många som träffats här. Det har varit ett år av sorg, av solidaritet och av styrka. Den fasansfulla attacken mot er, era barn, er skola. Det var också en attack mot varje skola, mot hela Sverige, mot oss alla. Vårt land skakades och vi stod och vi står tillsammans med er i er sorg. Werner Aspenström skrev i sin dikt Tidvis några rader: ingen kan ensam vakta sin levnad. Någon måste stiga, någon kommer sjunka. I natt skall min kärlek bära oss båda. Imorgon skall din kärlek bära oss båda. Och när jag har lyssnat till erfarenheterna från Trollhättan, från föräldrar, kommun, lärare och kollegor, elever och rektor, så är det detta jag hör. Vi hjälps åt. Vi kräver inte styrka av varandra. Men vi är starka när vi är med varandra. Jag hör hur man säger: vi klarar det för barnen. Dino Maisch har i en intervju berättat hur handlingskraften i attacken kom till honom när han formulerade just den tanken. Barnen. Var är barnen? Vi måste skydda barnen. I attacken så vaktade, för att använda Aspenströms ord, i attacken så vaktade vuxna barnens levnad. Detta är det värsta som hänt på en svensk skola. En elev, Ahmed, dödades. Han kommer aldrig tillbaka till oss. Två vuxna, Lavin och Nasir, togs ifrån oss när de ingrep och skyddade barnen. Deras gärning tillsammans med alla annan skolpersonal, polis, men också kommun, vård, stöd, det hindrade detta, det värsta som har hänt på en svensk skola, från att bli ännu värre. Det räddade liv. Ni räddade liv. Det år som har gått så har barnens bästa, elevernas framtid, fått fortsätta stå i centrum. På Kronan, här i Trollhättan, så har man bestämt sig. Våra barns skoltid ska vara så mycket större än denna fasansfulla händelse. Det ska också finnas rum för glädje, trygghet och kunskap. Man har tagit det svåra arbetet med att återbygga förtroende och trygghet. Och man har gjort det även när snön la sig över blomsterhavet och vardagen kom. Och jag vet att jag talar för hela Skolsverige med hälsning från statsministern och regeringen, med hälsning från kungahuset och hela vårt land när jag säger: vi är imponerade av hur ni tagit er uppgift under det svåra år som har gått. Hur ni byggt förtroende, hur ni byggt trygghet och hur ni gett kunskap. Genom Skolverket så kommer vi fortsätta ge stöd, men vi kommer också lära av er. Ni inspirerar oss. Kronan inspirerar Sverige. Ni är svensk skola när den står som allra starkast. Kronan, Kronogården, är Sverige. Vi vaktar varandra, vi bär varandra och vi bygger vår framtid tillsammans. Tack för att ni är här. Tack för det ni gör.